halvt gammal. Och då är det så bara, lär man känna någon på yogan eller alltså vet, sådana saker, måste man typ börja med någonting eller går man ut och tar ett glas vin och börjar umgås med någon i min egen ålder? Nej, men ni vet sådär. Alltså det här är jättesvårt, för jag har fan ingen spegel så jag ser inte hur det kommer bli. Jag bara kör. Det bara får bli som det blir. Jag står i mitt badrum förresten. Det kanske ni redan har fattat. Hur länge ska man prata ungefär? Är det kul att prata? Alltså är det kul? Alltså jag älskar att typ kolla på min kompis Hanna, som jag berättade om nyss. Hon är jätteinspirerande och bara sitter och lyssnar på typ, så hon verkar så ha det så mysigt hemma och sådär. Jag tänkte jag ska försöka fixa till det här så ni kan i alla fall få se ett slutresultat. Om jag någon gång kommer få igenom alla hårstrån i näsan. Alltså det är där man ska kolla. Men jag tittar ju på mig själv. Det är därför det ser ut som jag kollar ner lite. Jag måste kolla i den där. Hej. Och så ska jag försöka slippa, eller försöka inte tänka på. Inte tänka på hur jag ser ut. Alltså egentligen vill ju inte jag börja så här. Det är alltid så, man måste ju börja någonstans. Och jag egentligen tänkte jag också ha så här jätte massa roliga färger och bakgrunder och så här bra ljus och fixa i ordning en header och göra i ordning så allting blir så här precis som det ska vara när man gör en sån här YouTube-vlogg. Men nu får ni och jag med bara förstå att man har inte pengar till att köpa ett stativ eller en sprillans ny MacBook eller vad man nu har. Så frågan är om vi kan ha det så här så länge. Vad fan? Nu kör vi här. Åh, nu ska man se min snygga nya väska som jag har köpt. Den är varken en tjej eller killväska utan att det är en sån här. Alltså jag älskar den här. De här är jättedyra tydligen. Jag köpte den bara för 300 kronor. Jag ska ha saker här. This one, so I can see how much. Okej, okay, den är kvar. Jag är inte ens halvvägs. Jag vet inte hur mycket batteri jag har. Vad tror ni då? Tror du det kan bli snyggt med ljusa slingor? Jag har typ så här mörkt. Jag vet inte hur jag ska förklara, men ni ser ju hur jag har håret. Men jag vill ha lite mer framtill känner jag. Där är väl ändå där som är. Där man är. Alltså jag har aldrig älskat om mitt hår. Alltså aldrig. Jag avskyr mitt hår. Det är något av det värsta jag vet. Men man får lära sig. Alla kan ju inte födas med guldlockar liksom. Gud, nu sitter jag och kollar in i det där. Jag ska kolla det här. Hej! Nu börjar det bli klart. Jag tar en paus nu, så hörs vi snart. Nu är jag tillbaks. Och nu har jag också lagt i färg. Och jag tog med händerna och det gjorde så jävla ont nu i efterhand. Vad heter det? Du vet, färgen är ju så frätande.
Let's take it one more time. Nu ska jag... nej, men nu ska jag sitta i 45 minuter. Ett ögonblick bara. Så nu måste jag sitta i, eller sätta klockan. Och min klocka vill funka, inga knapparna funkar. Jag ska köpa en ny telefon. Där är den sämsta att se, men, eller sämsta att se telefonen som jag har haft i hela mitt liv. Så ser den ut. Det går inte att trycka på tangenterna. Och det går inte att... eller på screen. Nu! Start. Sådär. Nu bara vänta. Okej, men det här ska stänga nu i 45 minuter. Och jag har beställt smink. Jag har bara den här just nu. Och den är typ slut. Den är typ slut. Och så har jag den här med. En ögonbrynskajal, eller vet du det? En ögonbrynspenna. Och så har jag en mascara, självklart. Det är de enda sminkgrejerna som jag har just nu. Så jag har beställt massa nytt ifrån Coco Panda. Jättefina saker. Så jag tänkte jag ska hämta ut på tisdag. Om inte de hinner skicka tillbaka leveransen, för jag har inget legitimation just nu. Ni får vänta ett tag till, känner jag. Så nu, nästa gång ni får se mig, så har jag tvättat ur det här. Förhoppningsvis. Och så får ni se resultatet. Vi gör ett märk. Och annat så har inte jag Photoshop-program. Så jag kan liksom lägga in musik i klippet, utan jag måste typ sitta och gå i radion. Så snyggt det blev. Nu har jag diskat upp här och tillbaka till badrummet. Hej, nu har jag lagt i en sån här, vad heter det?
En sån här. Vad säger man då? Så ska den tarma sig lite av ljusa håret. Jag tycker det ser ganska bra än så länge. Det här är bara första färgen, jag ska göra flera färgningar sen. Men ni ska få se slutresultatet alldeles strax. Så här blev håret. Jag blev jättenöjd. Det är mycket bättre i spegeln än vad det är så här. Så jag har plattat lite. Då kan man ha lite gliss. Den brukar jag använda. Bara så det blir så här lite. Det är glissigt. Nej, det är inte där. Och så kör jag den här som hårvax. Hårspray. Of course, Victoria's Secret. Och sen har jag inte på den här som jag ska. Jaha, vad tycker ni då? Det här är min första videoblogg. Fick ni följa med när jag färgade håret? Alltså gud så jävla fint det blev, så jävla glad jag blev. Det är. Alltså för mig är sån här skillnad i det här förbättring. För det här. För att liksom. Alltså det går inte att förklara hur mycket jag uppskattar en sån här. Höjning om man säger så, eller så här. Alltså jag håller på att spara mitt hår, fast jag ska faktiskt klippa mig lite annorlunda. Jag har ju haft längre hår förut, men jag ska köra på en helt annan precis sen. Jag ska inte ut ikväll om jag säger så. Jag tänkte bara fixa ihop lite grann och visa hur det blev för ett träd. Men ja. Hoppas ni tyckte den här videon var spännande. Så får jag hoppas att jag kommer göra en till med flera. Hoppas ni har en fortsatt trevlig dag.